Tjenare och välkommen tillbaka till kanalen. Här hänger den. Ja, vi ska plocka den fronten för att komma åt kedjan.
Fäkna tror du tittarna här då? Ja. Hur nu fäkna tror du tittarna här då? Så. Vad har vi kvar? Ja, du. Den sitter ju, generatorn måste vi ju släppa. Han sitter där. Sen vet jag inte, jag har servon med, eller AC-pumpen. Servopumpen sitter ju inte i den. Nej. Men inte jag. Sen vet jag inte för vi ska lossa vattenpumpen på, för det blir ju lite mer utrymme. Han behöver det. Får du inte den hela alltihopa ett paket? Om du bara släpper den där vattenröret? Jo, det tror jag. Det borde man få. Jag för mig då. Jag satte dit vattenpumpen först. Och sen den. Ja. Men AC-pumpen får du ju släppa där och lägga ner. Ja, men vad satt den i? Bara två eller? Nej. Eller satt han i tre? Han sitter nog i två. Han sitter ju där, ja. I där och där. Ja, då sitter han i två här nere här, tror jag. Du ser det, för jag för mig jag tog dig från julhuset och in. Ja. Ja, men då hade du inte inne skärmen kvar när du gjorde det, eller? Jag kan ju säga det. Nej, men då hugg den där då. Alla är i vägen. Eller så vi fortsätter imorgon. Ja, det räcker ett sånt. Så det är kul att skönt att ta lite kväll. Ja, det är det. Det är bara synd att han inte går på kammer. Nej, men han kan inte gå för han är jättetung och dra. Ja, välkommen till en ny dag i garaget. Vi fortsätter väl med att borra oss inåt. Hallå pappa. Hej. Ja. Nu ska vi ju se vad som har hänt idag. Men så vi hissar upp bilen så vi kan ta
den skruven bakom först, eller? Kan vi göra. Måste vi hissa den för det? Ja, gör det. Ser man ju underifrån istället. Jag tar med mig mina tittare under här. Ja, det är ju som sagt den här jävla remskivan här. Den sitter ju så den gör. Men vi hämtar en avdragare. Farsan har hämtat en avdragare. Och vi fortsätter väl. Det hade vi sett. Ja, nu kommer det här. Som en död häst, eller vad är han säger på bildoktorn? Mm. Nu glider snart avdragaren av mig. Ja, men släpp den där då, så håller jag i evigen. Ja, men det är lugnt. Han är klar. Han ligger kvar där, så va? Och det åker ju inte förresten, för han sitter ju mot bulten. Ja. Så.
där. Och du bakar den igen. Ja, så jävla lätt kommer han in. Asså. Nej, helt klart. Han går långt in där på axeln. Jaha. Men nu måste han ju gå så lätt vi kan. Nu trycker jag den på fot. Hej då. Ja. Är du bort med den jävlarna eller? Ta den med så den behöver vi inte ha. Glömde jag dig? Ja. Det går ju inte att ha nära där när du är igång. Nu går den nog vippan va? Nu? Jag vill nog bara lyfta den. Ja, det ser ju bra ut. Ja. Jag har inte varit med någon oljeläcka i alla fall. Nej. Så är det. Den är bra. Nu vet jag inte, nu är det några bultar som går igenom vattenpumpen med. Ja, det ligger ju här. Men du, har du lagt kedjan där? Ja, får du kört av den, pappa? Här har ju hänt någonting. Här ligger du grejer i tåget. Ja, det är ju spännande. Det är inte spännande. Ja. Vet du det? Fan, det går två där. Och där är det.
Men det ska nog inte vara mer. Du förstår det. Han sliter då i kedja. Så det fyllde lite plastgrejer och delar av spännare. Grattis pappa. Du har vunnit ett kedjebyte på din nyrenoverade motor. Oh. Det är ju... Nu är det ju spännande hur det har gått med det. Med ventiler, ja. Ja. Men du, jag är rädd för att vi får släppa oljetråget, för vi måste ha det en oljepumper. Ja. Vad är det smidigaste då? För oljetråget sitter väl... Nej, men du. Jag tror vi kan lossa den. Nej, det går. Jo, det går nog att lyfta upp den. Vrida på den så man kan motbulta. Tror jag. Vrida på den? Mm. Vilka bultar pratar du om nu? Ja, lossar vi dem och så lossar de bultar i tråget. Ja. Möjligtvis kanske att man får släppa tråget en liten bit ner här. Ute i änden. Vad är det med det? Sitter med silikontråget eller? Nej. Det är bara ute i änden här det är satt. Okej. Okay. Ja, men vi har ju faktiskt konstaterat felet att kedjan har gått av. Mm. Pisskvalitet. Ja, det måste jag... hur mycket har du kört med den här kedjan? 800 mil. 800 mil på en kedja, det är rätt dåligt. Men jag tittade i nu. Jag köpte det på eBay. Detta. Ja. Ja, det är inte alltid bra grejer på eBay, tyvärr. Men det är ju lugnt om det är högersidan som har blivit skadad. Och det gör inget, för det har jag inte haft. Ja, precis. Men det gör ju inget där heller, för det är ju ventiler har jag. Ja. Men jag tror det fan, det måste ha klarat sig. Insugsventilerna är ju de som sitter närmast. Ja, och de ser ju hela ut här uppifrån. Det är ju... Sådär. Ja, det hade vi kunnat göra med startförsök. Ja. Ja, men det tänker man ju inte på det första man gör. Herregud, den är ju bytt. Men vi måste plocka den dagen nu. Och så släppa på vipparna. Ja, nolla kameran. Ja. Ja. Men du kommer inte grejerna från övermorgon? Nej, det kommer inte fram på fredag tror jag. Jag fick oljefiltrarna ju. Ja. Ja. Ja, det går ju inte. Man kan ju inte se det, men man borde ju se det där sen. Men där är jag... Det är ju en tia, den skiten kunde man ju släppa. Det har ju inte varit kul att skruva det här med kylarna på plats. Hello? Jag tänkte ju aldrig på det för sumpen och det du vet det. Jag hade ju den där. Ja. Han stod ju på en pall. Precis. Men du vet att det... Inte 17 sänker, det är verkligen oljegården. Det kanske går att släppa oljetråget lite mer. Jaha. Ja, det kanske det gör. Måste... Lite space måste det ju vara. Annars kan vi väl bara släppa på motorfästena lite i botten och så ta lyftbalken och lyfta lite. Ja, det gör det. Det går att göra så. Men nu vet vi ju vad det är.
Ja, det måste ju kännas skönt ändå. Verkligen gått rätt då. Fast det är ju faktiskt, de här bilmotorerna är ju kända för de där kedjorna att de går. Så det. Men det måste ju ha varit någonting med ifrån i och med. Ja, det måste ju ha börjat på den i och med att du har haft felkoden på givaren. Jajamän. Och sen bytte du givaren och det slocknade ju inte. Nej. Nej. Och sen var jag ute och läckte. Ja. Nej. Det kan vara kul att jämföra den kedjan med den vi har fått nu. Ja. Jag vet, visa tittarna. Johan står ju och pratar och filmar motorn. Där uppe har den alltså gått av. Det är en ny kedja. Nej, det är ju rätt sjukt. 800 mil. 800 mil. Så det. Ja, det var inte giva fel på den här motorn. Hej. Sådär. Nej, och jag menar, man ser ju ventilerna här. Det blir ju inget ljus i det. Men vi ser ju ventilerna väldigt klart där nere i hålet och sådär. Ja, de sitter ju bara, vad kan det vara, en 3-4 cm ner. Mm. Jag vet inte om man ser på den sidan. Men där ser man ju insöksventilen och där ser vi ju ingenting som är krökt. Och de ligger mycket närmare insöksventilen än vad avgasventilerna ligger, nästan en centimeter högre, va? Ja, det gör det ju. Så det. Det bör ju vara någon ventil som står öppen. Mm. Om det inte är så att du har en krok i arm i pinne istället, trycka. Ja, det kan. Det kan man också ha. Eller en rocker som har gått och böjts. Nej, de böjer nu inte. Du är säker? Ja. Ja. Nej, men vi filmar väl sen när du sätter på kedjan. Ja, vi tar ju... Nolla motorn. Vi lossar de kåporna där nu och släpper på vipparmarna så vi kan ställa kammen. Sen ser vi ju det när vi vevar. Ja, jag tänkte det här får ju bli ett avsnitt nu. Så det... Där ligger det mer bröt i den. Ja. Nej, men vi avslutar här så länge. Tittarna så får... Ja, detta var ju vad vi hade att visa idag. Eller för den här gången. Vi filmade när vi bytte kedjan med. Så följ kanalen. Och gillar ni det här så vill jag ha en tumme upp. Och en prenumeration. Så blir vi nöjda. Ja, titta. Ännu mer bra. Ja, det blir skena. Ja. Så det. Men måste den sitta i då? Hej då!